jättestort intresse av odling, men alldeles för få odlingsplatser eller odlingsytor. Många behöver köa tyvärr i flera år för att få tillgång till en odlingslott eller en odlingsyta. Vår förhoppning var att liksom kunna samla hela odlingsrörelsen på en karta, både de existerande odlingarna men också potentiella odlingsytor då, och matcha dem. Grow Here-konceptet föddes väl egentligen i ett samarbete med Göteborgs stad bland annat, där vi såg, där vi ville synliggöra odlingar som fanns på en karta, men också jobbade med liksom de här guidade stadsodlingssafari-eventen och sedermera blev Grow Here-plattformen med ett koncept där man kan helt enkelt dela mark, dela odlingsprojekt och då också hitta odlingsinitiativ som man kan bli en del av. Vi använder ju Facebookgruppen Grow Gothenburg för att bygga communityn rent digitalt också kring plattformen. Kunna dela events och olika typer av nya odlingsytor som kommer upp och så. Tack vare plattformen Grow Here så hittade jag då organisationen Eco Agroforestry Center som helt enkelt arrenderar eller förvaltar en 27 hektar stor mark i ett vackert böljande landskap. Viktor också kom han i kontakt med oss och blev en del av community. Han letade mark för att börja odla grönsaker och sälja. Min odling är inspirerad av begreppet skogsträdgård. Tanken är att när det väl är etablerat så ska det vara nästan självskötande system. Två år sedan så hittade vi en annons att man kunde få odla i ett nyanlagt område här i slakthusområdet. Vi hade ett samarbete där vi på tre olika fastigheter utvecklade odlingar och slaktarens trädgård var en av dem. Tre tjejer som hittade den här odlingsytan via plattformen och blev matchade med den här odlingsplatsen. Vi är ganska distanserade från maten som vi äter. Vi förstår inte riktigt var den kommer ifrån. Och det här är ett sätt att göra det tillgängligt och vi förstår mer. Våra kunder är ute i trädgården och klipper av sina salladsblad och persiljan och de drar upp sina morötter direkt ur jorden. Så det är ganska uppenbart att det är mycket kortare tid från när den skördas till när du äter den. Så jag kan tänka mig verkligen att näringsinnehåll och så bevaras bättre. Vi kom i kontakt med Growpipes och de sökte odlare som kunde hjälpa till och driva den här odlingen. Så vi hjälpte dem att nå ut och hitta odlare. Begränsad odlingssäsong, man kanske kan odla bara några månader på året, kanske man har tur. Men det Growpipes gör är väl att försöka förlänga den säsongen genom att odla inomhus och också odla vertikalt. Vårt system är ett väldigt enkelt system och du börjar helt enkelt med att så lite frö och där lägger man under en lågintensiv lampa ungefär en vecka och sen så fort de har fått sina första blad, sina första rötter, då placerar du dessa i vårat rörsystem. Och då kan du hålla på och skörda under säkert upp till åtta månader. Så att tittar man på yteffektivitet att få ut mer så kommer du kunna få ut otroligt mycket mer att odla vertikalt. Jag tror att man ska inte underskatta effekten av småskaliga lösningar. Odla en liten bit av ens egen mat. För mig så är det liksom magiskt att se hur sol, jord och vatten blir till mat. Och att det också blir någonting, jag blir lite stolt över att producera någonting som har ett värde. När man liksom lagar mat där de flesta av råvarorna är odlade av en själv, då känner man sig såklart väldigt stolt. Man kan börja sälja det man har eller, och sen ta nästa steg. Jag älskar den idén. Jag tror att varje litet steg åt det hållet är väldigt viktigt. Om tillräckligt många gör de här små stegen tillräckligt länge så kan vi skapa en ganska stor förändring. Och det är vår vision med Grow Here att det också ska kunna spridas över hela världen på sikt.